Vilket land är ni? Indien. Indien. Hur känns det för morgondagen? Ja, känns bra lite. Tack, ja. Vi är redo. Måste så. Vad är eran resolution? Det får ni veta imorgon. Vi lämnar inte ut något. Officiellt nu. Så ni vet inte vad eran resolution är? Vi vet mycket väl vad vår resolution är. Fast inget för media. Hur ska ni gå tillväga för att övertala de andra länderna? Ja, vi är ett stort u-land som håller på att bli ett i-land. Ja. Så vi vill få med de små länderna. Precis, de lite mindre länderna som Uganda till exempel. Vilka länder tror ni kommer samarbeta med er? Kina tror jag. Kina. Och sen de små länderna tror jag också. Vill ni säga en sista kommentar inför morgondagen? Ja. Okay. Lycka till USA, de kommer behöva det. Faktiskt.